Jag frågade, kan vi få det här produkt för Västeuropa? Han sa, ja, inga problem. Tänkte jag, det måste bli bästa deal i mitt liv alltså. För Igor Lågot som är vd för Double Bond Pharmaceuticals. Och jag lämnar över till dig. Varsågod Igor. Tack. En vacker bild på Uppsala. Tack så mycket. Ni kan om Double Bond Pharmaceutical. Det finns på aktietorget 3 år eller någonting liknande. Så, men jag har aldrig Ambo. Vi är forskare i bakgrunden. Jag är forskare, organisk kemist i bakgrunden. Och om ni vet, organisk kemi sysslar med att syntetisera nya substanser, nya polymerer. Och då man kan tillverka en substans i taget. 1995, i mitten av min PhD-avhandling, fick jag veta, alltså många sa till mig att organisk kemi är på väg att dö för att det är inte automatiserat, en substans i taget. I framtiden allt ska bli automatiserat. Då ska man tillverka hundratals, tusentals substanser på en gång. Det kallas för combinatorial chemistry. I mitten av PhD-avhandlingen får vi veta på väg att dö helt enkelt. Så, men sen efter ett tag visar sig att organisk kemi är fortfarande en viktig del av kemi. Och alltså det här branschen aldrig ska ersättas av combinatorial chemistry. Det är tvärtom. Combinatorial chemistry det är en liten del av organisk kemi man kan säga. Så då fick jag veta första gången jag fick erfarenhet med någonting som heter hype. Så hype det är någonting när man har någon uppfinning och har jättehöga förväntningar. Att den här uppfinningen kanske ska revolutionera utveckling, forskning, samhället och då man har jättestor tro just på det här uppfinning. Men sen efter ett tag med alla sådana hype-grejer sjunker förväntningar och man blir lite besviken med potential. Sen det här leder alltid till att den här uppfinningen tar sin nisch och börjar ge frukt helt enkelt. Så den ska användas, alltså den hittar sin väg till marknaden. Så sen jag kom till Sverige 1999. Vi startade ett bolag i Uppsala och jag började lära mig svenska. Då fick jag tag på alla möjliga gratis tidskrifter, vetenskapliga tidningar som till exempel Kemivärlden, någonting liknande alltså, som man kan få alltid på labbet eller i kontoret. Och jag läste bokstavligen varje artikel och varannan artikel handlade Alltså år 2000-2002 alla pratade att stamcellforskning ska bota cancer. Vem har inte hört talas där? 2002 kan inte hört talas. Kan räcka upp handen. Så, ja. Och då tagit jag detta med en nypa salt. Typ. Jag förstod att det är kanske hype. Så stamcellforskning, ni måste förstå mig rätt, det tar jätteviktig del i utvecklingen inom life science. Men det tar sin nisch som alla andra uppfinningar. Så den ska aldrig rädda världen från cancer eller typ Parkinson, Alzheimer. Jag vet inte, de pratar hela tiden om 3. Cancer, Parkinson, Alzheimer. Sverige är ganska unikt land på grund av det finns jättestark forskning. Det här är alltså fundamental forskning. Och det finns en tillgång till kapital. Så därför är det mycket enkelt relativt med resten av världen att starta nya bolag. När tycker ni startas majoriteten av bolag inom life science? Det är just här, alltså när man har högsta förväntningar. Så just här på det här hype-delen startas majoriteten av bolag. Alla pratar om nya teknologi, nya uppfinningar och just då satsar man pengar. Men
som ni ser, alltså det alltid går neråt. Och som ni vet, 95% av investerare tappar sina pengar på börsen, alltså, eller på investeringar. Och det är just på grund av man satsar just där när förväntningar är jättehöga. Några andra exempel. Har ni hört talas om, låt oss säga, immunoterapi? Har ni hört talas om vaccinering mot cancer? Har ni hört talas om nanoteknologi? Alltså det kommer ifrån 1970-talet. Så det var också jättehöga förväntningar. Alla dessa uppfinningar tar sina nischer, alltså det är alltså utan tvekan. Men de alltid alltså gick igenom det här alltså cykeln. Några andra exempel, till exempel monoklonala antikroppar, vilka andra, till exempel specifiska tyrosinkinashämmare. Det är några som jag kan nämna alltså just nu på raka arm. Just nu tycker jag artificial intelligence ligger någonstans här. Alltså. För att för ett år sedan ingen pratade om detta och nu helt plötsligt alla började prata om artificial intelligence. Så, ja. Men man kan tjäna pengar om man är ganska tidigt här. Alltså. Så om man är här och man har förståelse, typ det här uppfinningen ska bli någonting i framtiden och satsar pengar just här. Alltså. Men de som inte har tur, ja, de har inte tur. Men som man kan se, det finns livet utanför Södermalm, så det finns också möjlighet att tjäna pengar alltså om man jobbar på den här sidan av den här kurvan. Och det är just Double Bond Pharmaceutical försöker arbeta just på den här sidan av kurvan. Så här vi sysslar med teknologi, med läkemedel som redan passerat den här piken, som har vägen bara uppåt. Det är inte bara privata investerare eller små sparare som satsar just på det här hype-grejen. Alltså det är också Big Pharma, stora läkemedelsbolag också gör detta. Och som exempel, det finns speciellt lag, det heter E-room law. Det är just lag som säger att varje 9:e år vi ser fördubbling av kostnader som krävs för läkemedelsutveckling, att utveckla ett nytt läkemedel. Så på det här axeln har vi antalet läkemedel som går att utveckla på $1 miljard. Så det var cirka 100, nästan 100 år 1950. Vad händer nu då? Vi har någonstans år 2000, vi har kostnaden för utveckling av en läkemedel $1 miljard. Nu det ligger cirka, det nämndes alltså lite tidigare, det nämndes 3 miljarder. Jag har siffror mellan 2 och 4, det stämmer. Alltså. Så det här tecken att alltså det kan inte fortsätta. Senaste nyheter, jag tror det är Novartis, förra veckan lanserade ett nytt läkemedel mot leukemi kanske. Det kostar drygt $400 000 per behandling. Ja, det är dåligt tecken. Och det är stora kostnader, alltså det är stora satsningar som görs alltså av läkemedelsbolag, andra bolag just på forskning och utveckling. Och dessa pengar satsas på det här, alltså just när alla pratar om någonting revolutionerande, alltså på genombrottsforskning. Till exempel Johnson & Johnson 9 miljarder. Så det kan räcka 2-3 produkter kanske. Så som jag nämnde, Double Bond Pharmaceutical jobbar med produkter som redan passerat det här hype-cykeln. Och som har vägen bara uppåt. Så historia bakom Temodex, vår läkemedel Temodex som vi förvärvade från mina vitryska kompisar. Så det var så, för 2-3 år sedan satt jag har varit på semester. Jag satt med mina kollegor, om vår produkt Sanol 3T som visade, jag sa,
vi har en produkt som visar fantastiska bra egenskaper i preklinisk undersökning och utveckling. Och alltså vi kan sikta doxorubicin till lever och så vidare. Och mina kompisar frågade vilka resultat har ni i kliniken? Jag sa, vadå resultatet? Det kostar jättestora pengar så vi har inte dem än. Men de sa att vi har produkt som visade fantastiskt bra resultat just i klinisk undersökning. Jag frågade vilka då? Alltså, hur mycket? Och han nämnde att Temodex, deras produkt, kunde förlänga överlevnadstiden för hjärncancersjuka patienter upp till 9 månader jämfört med standardbehandling. Så standardbehandling, systemisk temozolomid, det är ett enda första vals behandlingsprodukt som finns godkänt på marknaden för att behandla primära hjärncancer. Det här temozolomid, det är generisk gammal cytostatika. Alltså det är ingen immunoterapi, det är ingen vaccinering mot, eller typ inga monoklonala antikroppar. Det är vanligt cytostatika. Det är ett enda första vals alltså läkemedel som finns registrerat globalt. Den förlänger i sig, den gör förbättring, överlevnad i genomsnitt 2,5 månader. Temodex, det här produkt som utvecklades av mina kompisar, förlänger ytterligare 9 månader. Så jag fick veta om dessa siffror och jag frågade typ, vilka planer har ni på att utveckla den här produkten i Västeuropa? De sa, nej, vår marknad det är Ryssland. Det är 14 gånger större än Belarus, än Vitryssland, så vi ska satsa ditåt. Jag frågade, kan vi få den här produkten för Västeuropa? Han sa, ja, inga problem. Tänkte jag, det måste bli bästa deal i mitt liv. Alltså. Och ja, vi signerade jättesnäll deal. Snäll inte bara att vi får bra royalty och så vidare. Men alltså att vi fick i vårt team mycket bra medarbetare som hjälper oss med tillverkning och uppskalning och vidareutveckling av produkter. Ursäkta. Fel håll. Här. Ja, så marknaden för Temodex, alltså investerare alltid frågar hur stor marknad tänker vi. Och vi vill vara konservativa. Som jag nämnde, det går inte, det kan inte fortsätta att behandlingen ska kosta 400 000 alltså, per patient. Det är omöjligt. Så vi tänker inte på sådana siffror. Vi är mera konservativa och vi uppskattar för behandling av primära hjärncancer upp till 200 miljoner. Och det är år 2026 när vi har största marknadspenetrering. Alltså. Och här EU, det är 5 största europeiska länder och USA. Jag vet inte om ni kollade våra senaste nyheter från gårdagen. Alltså vi avslutade med SciLife Lab i Uppsala. Vi avslutade undersökning. Och vi kollade hur metastaserande celllinjer svarar på temozolomid och Temodex. Och det visar sig att IC50 värde ligger precis nästan likadant. Alltså om man översätter det här till vanligt svenska betyder detta att temozolomid fungerar lika bra för metastaser. För andra celllinjer. Om man översätter ytterligare, då ser detta att vi kan vidga, alltså vi kan ha bredare marknad för Temodex och då kan vi alltså satsa på sekundära tumör också. Behandla sekundära metastaser alltså i hjärna. Och det här marknaden är lite större jämfört med primära tumör. Då hamnar vi så småningom, alltså vi kan få 300 miljoner dollar försäljning extra. Så totalt konservativt beräknat för Temodex bara kan vi få 500 miljoner per år. Det är det här marknaden för det här produkten om man är ganska konservativ. Det finns andra produkter i våra pipeline. SA033 som jag redan nämnde, den baseras på doxorubicin. Så vi utvecklade själva plattform
med hjälp av den här plattformen kan vi styra i stort sett, inte alla, men majoriteten av läkemedel kan vi styra till vissa organ. Till exempel lunga eller lever. Vi har hört alltså lite tidigare alltså hur viktigt behandla lunga. Man använder aerosoler. Vi har annan tillvägagångssätt. Så vi injicerar läkemedel och styr dem till lunga. Och på så sätt vi kan behandla i stort sett alla sjukdomar som finns i lunga. Och det är lungcancer, pneumonia, cystisk fibrosis, lungcandidosis, astma, COPD, jag vet inte om jag nämnde tuberkulosis kanske, pneumonia. Så i stort sett, jag tror att, alltså, utan att hamna på det här hype-cykeln, så småningom, alltså, låt oss säga om 10 år, det ska bli kanske ett måste att använda vår Belogal-plattform, att utveckla nya läkemedel, att behandla sjukdom i lunga. Likadant med lever. Vi kan styra mycket effektivt läkemedel till lever. Och det här gör vi också med det här Belogal. Samma sak, det finns många sjukdomar som finns som har fäste i lever. Det är levercancer som sagt, olika typer av hepatitis. Sen det finns NASH, också jättepopulärt sjukdom just nu. Ja, så, men vi försöker, alltså vi är ett ganska litet bolag fortfarande. Vi vet att det finns problem när man växer för fort. Det här har jag erfarenhet med. Och vi försöker vara fokuserade. Så vi satsar i första hand på Temodex. Som jag nämnde, den är redan på marknaden i Vitryssland. Så den används som förstavalsbehandling. Och den andra är Sanol 33. Produkt som vi använder för behandling, som är utvecklas för behandling av levercancer. Bägge produkter har ju fått orphan drug designation från EMA. Så det är viktigt milstolpe för oss som visar att vår prekliniska proof of concept och data som vi har fått håller. Sen vi försöker vi bygger ett modernt bolag som skiljer sig lite grann från det här standard life science bolag, tillvägagångssätt man kan säga, mindset. Så vi försöker vara transparenta. Jag svarar alltid på frågor från investerare, potentiella investerare, läkare, patienter. Ganska ofta frågar mig vad är det för något Temodex, hur kan vi behandla hjärntumör, hjärncancer. Så jag svarar samtliga under 24 timmar. Ni kan ringa mig, mejla mig eller använda min Twitter-account. Sen vi har videoblogg. Vi vill vara så nära investerare som möjligt för att vi har inte ens tjänat en krona. Så vi bara använder investerarpengar. Så vi måste vara tacksamma för detta, för förtroendet. Ja, det är allt för mig. Tack Igor. Får jag stå här? Absolut. Jag flyttar mig. Så är vi i bild. Absolut. Tack, det var intressant. Vilken del? Ja, både och. Jag har både väldigt high level och sen så en hel del om Temodex. Kan du berätta lite mer om Temodex? Vad är nästa steg här? Är det att komma in? Bra fråga. Det är, med Temodex, vi har klinisk data. Så det testades i kliniska prövningar i Vitryssland och vi får ganska solida data. Alltså, som säger att Temodex förlänger överlevnad cirka 9 månader för patienter. Det finns vissa patienter som svarar bättre, det finns patienter som svarar lite sämre beroende på var tumör sitter. Alltså hjärncancer, det är inte homogen sjukdom, man kan säga. Mycket beror på just ställe, var finns tumör. Om det går att ta bort totalt tumör eller om tumör ligger för nära ganska viktiga centrum i hjärnan. Så det går inte rent alltså fysiskt. Det finns många
nyanser med Temodex. Så när vi träffade läkare, när vi pratar med läkare både i Västeuropa, i Östeuropa, vi ser jättestor intresse för det här produkt. Så det finns verkligen behov och marknad för det här produkt. För att just nu patienter efter kirurgi, det finns hål i hjärnan, alltså i stort sett, och patienten bara skickas hem. Jag menar, efter man klart med kirurgi. Och det finns det här potential att använda Temodex för att Temodex användas lokalt. Det finns information, jag kunde inte berätta om detta under presentationen, men det finns video på vår hemsida hur Temodex fungerar. Så läkare vill ha det här produkt, patienter vill ha det här produkt. Det finns klinisk data. Nu det är att hitta enklaste väg, alltså i Europa, men det borde finnas sätt att använda Temodex redan nu. Det kan bli named patient basis. Vi börjar utreda det här möjlighet att börja sälja eller använda den någonstans i västvärld. Och sen vi använder den nu i Vitryssland. Vi sparar data från varje patient som behandlas med Temodex, så vi har en databas för att använda det här information för kommande biomarkörutveckling. Det är också en jätteviktig grej, jag hade ont om tid att berätta om detta. Så med Temodex, det kan bli bara ett grej som kan driva företaget framåt. Men vad blir nästa steg? Jag vet inte om jag svarade. Nej, ursäkta. Nästa steg det är bara utreda vilka alternativ finns det för oss att börja använda det här produkten. Starta kliniska prövningar. Innan dess man måste säkerställa att man har produktion enligt GMP. Det är också i stort sett det rutinarbete som krävs för alla andra life science-bolag. Tillverkning. Under det här tid vi gör om preklinisk undersökning. Ni såg, jag presenterade data. Så varje steg, varje preklinisk studie ökar värde på produkt. Ökar förtroende för produkt. Har jag svarat på frågan? Nej? Ja, alltså... Men det här till exempel som kom igår då med Uppsala, SciLife Labs. Är det en del av något, kan det användas i något prekliniskt paket eller? Nej, det var inte obligatorisk undersökning för att starta kliniska prövningar. Men det här används som extra kort när man pratar med läkare, för att läkare säger vi hade patient men det var inte så, Temodex skulle inte fungera. Vadå? Alltså det är just Temodex ska användas både för primära, sekundära, så marknaden är mycket större än vi trodde förut. Men för att nå den här marknaden så måste du förr eller senare ta dig igenom preklin, fas 1, fas 2, fas 3. Absolut. Vi börjar förberedelser till kliniska prövningar. Alltså så viktigt att vi har klart prekliniska biten. Vi började det här arbetet, jag tror vi startade i maj månad och vi avslutar prekliniska paketet någonstans i slutet av det här året eller i början av nästa år. Parallellt jobbar vi med tillverkning. Som sagt, för att börja kliniska prövningar måste man ha GMP-material. Nu, mycket aktivt nu. Vi får mycket bra hjälp från våra vitryska partner. Och parallellt med orphandrag-status som vi har från EMA vill vi få hjälp av EMA. Vi kan få det här protocol assistance, jag tror det är gratis för de som har orphandrag-status. Så varje läkare, vi måste förstå att varje läkare har sina egna idéer, har sina tankesätt, hur kan man använda Temodex i kommande kliniska prövningar. Så det här måste vara harmoniserat. Så alla läkare måste tycka till om vi ska göra så här. Och sen vi tillsammans med EMA finaliserar protokoll. Så alla läkare ska följa. Och du har en schysst tröja här med hard work. Tack. Det är meningen. Det är meningen, jag förstår det. Vad är mest hard work just nu och framöver? Vad är de viktigaste arbetsspåren i bolaget? Bra fråga. Hårt arbete någonstans överhuvudtaget i bolaget för att det är så roligt. Och varje dag det är nya utmaningar.
Hårt men roligt kanske? Alltså hårt arbete, mycket arbete. Det känns inte det är hårt. Alltså, det är mycket roligt. Labor of love kanske. Ja. Precis. Och sen jätteviktigt att vi har mycket bra miljö i vårt alltså i Double Bond Pharmaceutical. Så medarbetare brinner, vi ser detta, de vill göra lite extra. Och sen man inte passar i bolaget typ som tegelsten. Alltså man har överlappande aktivitet, så det finns alltid någonting extra som man kan leverera i bolaget. Så det är bara glädje att arbeta i Double Bond Pharmaceutical. Men ni flaggar för att ni kommer behöva ta in lite mer pengar här framöver vid något tillfälle. Det framgår ganska tydligt, jag tror ni har skrivit det också i någon del av rapporten, att ni kommer behöva ta in mer pengar framöver. Cirka 5 miljoner kronor i kassan. Sen, jag tror att vi har bevisat redan att vi har lägsta burn rate per anställd eller någonting sånt i bolaget. Så vi har ganska sparsamma som gäller pengar. Det finns olika varianter hur kan man få pengar. Det finns bra varianter, det finns mindre bra varianter. Så som sagt, när det är dags att få pengar i bolaget, då väljer vi bästa alternativ. Men vad är huvudspåren? Är det nyemission eller Nej, vi har inte nyemission på väg. Vi är mycket glada att vi fick det här inbjudan från Finwire att vara med, att presentera bolaget. Vi är ganska sällan presenterar lite anmärkningar från våra investerare som säger att det är typ vi måste berätta mera. Så det var bra tillfälle erbjudande från Finwire att vara här och presentera bolag, svara på dina frågor. Ja, men jättebra. Tack så jättemycket Igor. Vi rundar av här av tidsskäl, men du finns kvar sen. Absolut. Senare. Absolut. Stort tack allihopa. Tack.